Nu ska vi tala om Blixtteater. Det är alltså teater i rekordfart. 24 timmar tar det och helt nya verk skapas av manusförfattare, skådespelare och regissörer, inte minst. Vi inledde ju den här processen igår. Det är på Playhouse Teater i Stockholm som det här välgörenhetsprojektet ingår. Så här såg det ut när vi lottade de gängen som skulle tillsammans skapa uppsättningar. Och nu börjar det närma sig premiär. Därför kan jag med stor glädje välkomna Edvard af Sillén, regissör i det här projektet, Hanna Dorsin och Lena T. Hansson, skådespelare. Ja, ni drog lite efter andan där ändå när ni premiär ikväll. Ja. Herregud. Var befinner ni er någonstans? Just, ni tillhör ju samma produktion också, eller hur? Nej, vi är olika. Ja. Men vi befinner oss i min grupp i ett slags mellanvakuum, mellanpanik. Ett slags limbo, total ångest, lite lättare euforiångest, lite uppåt pir ner. Ja. Ibland lite flow. Ja, exakt. Men mest ångest. Så här är en vanlig helg för mig. Ja. Det hon beskriver. Jag förstår. Men det var, för manusen skulle ju då skrivas utifrån vissa teman som vi också lottade fram här igår. Och vilka är era teman, alla tre? Jag är med i Lycka. Den gruppen. Ja, du verkar inte särskilt lycklig för det. Det är, den kommer, tänker jag. Mm. Ja. Hur går det för er? Det går jättebra. Ja, vi kan gå på premiär. Ja, okay. Ja. Ja, och du, vad har du satt hemma? Jag har fått en då, helt nyskriven färsk pjäs från Maria Blom. Ah, det var den som skulle handla om skuld. Ja. Och det gör en nosare. Och det är en liten pjäs som vi har fått. Och jag älskar ju Maria Blom. Och alltid gjort. Så jag var ju jätteglad att få en text från henne. Och den har vi arbetat med. Jag har Cecilia Frode och Philip Hughes och Petra Nielsen i min grupp. Vi ska säga att det här är ju då ett välgörenhetsprojekt. Det har gjorts förut. Alla pengarna går till UNICEF och så vidare. Så det är ju inte liksom professionellt på det sättet. Men samtidigt, som proffs, får ni ut någonting av att jobba på det här sättet? Absolut. Det är en utmaning värre än alla andra. Ja. Jag menar, ska du göra en liten filmroll, då har du åtminstone 4 dagar på dig att plugga text. Men igår var det ju bara panik, hem 8:30, slänga alla kläderna, slita i manuset. Jag måste slå in mina värsta repliker. Och sen när de satt efter ungefär 20 minuter, då kunde jag börja ta in saker och vad som hände i verkligheten. Ändå snabbt, ja, men alltså, det var 2 repliker. Det var 2 repliker av 15 sidor. Det som jag går igång på med det här är att så mycket av det vi gör, upplever jag, är så otroligt liksom bestämt och förutbestämt. Och för att när man arbetar med det här vi arbetar med så är det ju så mycket risker som folk ska ta. Så på grund av pengar så är allting... Du tänker på vanliga uppsättningar? Vanliga uppsättningar så är... Man kan liksom inte svänga sig på det här sättet, för allting måste bli bra. Det måste ju bli bra, för det är så mycket pengar inblandat alltid. Det här är ju en chans för oss att bara slänga oss ut i någonting där det faktiskt inte handlar om resultat på samma sätt. Det handlar om arbetet dit. Mm. Och det tycker jag är väldigt skönt. Det är befriande. Ja. Och att det är lika för alla. Ja. Och publiken vet, de har haft noll tid att göra det här. Publiken vet. Vad bra det blev. Ja, exakt så. Så skådespelarna har kort tid på sig. Vi har kort tid på oss. Författarna har kort tid på oss. Så alla är i samma båt. Mm. Ja. Men vad handlar era respektive historier om? Kan ni ge några hints? Ja, vår historia handlar om 3 systrar. Och ja, men deras förhållande till varandra liksom. I det är Chekhov lite grann Ghost Blixt. Ghost Blixt. Chekhov Ghost Blixt. Och vad har du liksom, har du fått utrymme då att lägga till olika karaktäristiska kring din egen karaktär då, eller? Ja, det kommer jag nog få. Nu har jag mest koncentrerat mig på replikerna. Nej. Absolut. Jag har ju såklart lagt in ganska mycket av mig själv och annat hittar på i rollen, såklart. Men dig ser vi ju grotesko i vanliga fall, och du har ju en, nu senast Fröken Frimans krig är du känd bland alla, långkräp, Stadsteatern och överallt. Mm. Alltså, ni kommer från väldigt olika håll. Blir det som att man bara släpper prestigen när man ses i de här sammanhangen? Ja, det har jag upplevt från tid noll, dag noll. Absolut. Finns ingen prestige. Nej. Då skulle det inte gå. Nej. Det skulle inte funka om någon spjärnade emot eller började fega ur. Eller...
Inget skitsnack i kulisserna. Nej. Nej. Alltså, vi kan ju bara ha ro. Vi måste ju gå in med glädje i det här. Annars är det ju fruktansvärt. Ja. Det är ju bara att slänga sig ut. Liksom. Ja. Fast det låter ju som en fantastisk liksom, kreativ växthus nästan. Kan det här bli någonting på någon annan scen? Att det växer fram nya samarbeten och så vidare? Säkert. Hoppas det. Ja. Alltså, idén är ju genial. Mm. I det här fallet så har vi en ambition att samla in så mycket pengar vi bara kan. Ja, det är UNICEF. Ja. Och vi har redan slagit rekord tydligen. Ja. Så visst var det så? Vad låg vi på? 366 000. 500. Ja, och finansmannen Roger Akelius dubblar också. Va? Ja, fantastiskt. Så de har redan slagit rekord, så det är ju kul. Men absolut, idén är ju toppen. För publiken får ju komma till någonting helt unikt. Mm. Skådespelare i panik. Men det är ju ni. Jag tycker att det, liksom, det hela omgärdas av en slags aura av vänlighet och välgörenhet och att vi sliter som blådårar nere i våra rum där på teatern för ett gott syfte. Det är jättehärligt att vara med om i den här teater- och filmbranschen. Mm. Vad handlar historien som du medverkar i om? Den temat är hopp. Men det finns ju två sidor av hopp. Alltså hoppfull och hopplös. Ja, visst jag tänkte att det mer fysiska hoppet. Man lyfter från golvet. Studset. Ja, vi har ju Renny Mirro. Och Rakel Molin. Där har ni studs. Ja. Ja, där har vi lite studs. Om vi vill. Om vi vill. Hur långa är de här föreställningarna? De får vara en kvart. En kvart? Ja. Så fem pjäser, en kvart var. Mm. Ja. Gör du någonting, lägger du in någonting här, Edvard, som du aldrig har gjort förut? Alltså, du har regisserat stora musikaler och melodifestivaler och allt möjligt. Så tar du ut svängarna här någonting på något nytt sätt? Alltså, det här, jag älskar ju att regissera mindre grejer. Jag gillar ju när det handlar om ett fåtal människor på scen och repliker. Och här har jag fått en jättefin text och tre skådespelare på scen. Så det tycker jag bara det är ju för mig det bästa jag vet. Och vår pjäs handlar om skuld. Och det utspelar sig någonstans mellan livet och döden. Ja. Tre karaktärer som möts i ett rum. Maria Blom är väldigt bra på att skildra liksom vardag. Sådär. Ja. Vi har sett i hennes filmer. Monke var i senast. Alltså, matjävlar och så vidare. Finns det någon touch av det också? Eller är det helt surrealistiskt? Det här är Maria Goes lite mer absurd. Men man känner ju absolut igen Marias häftiga språk. Ja. Ja, vad händer nu då idag? Vad ska ni göra efter den här stunden? Repetera. Prova kostym. Tänka ut mask. Sitter ni själva och Nej, vi har ju konstnärliga team också. Som också står och jobbar. Ja. Den ska vi lyfta fram. Som också ska lägger vi absolut lyfta fram. Fixa fram kostym på en dag och gör scenografi på en dag och sätter ljus och musik på en dag. Så alla jobbar ju som säger, med samma press. Frenesi. Det är som om hela teatern kokar. Det är som en gryta där det bara... Finns det några biljetter kvar? Det finns tills imorgon. Ja, ikväll är det slutsålt. Men imorgon är det två, och det är klockan 13 och klockan 17. Och det finns kvar till dem. Playhouse Teater ligger på Drottninggatan i Stockholm. Ja, blir man sugen här. Ja, men det här ska man inte missa. Men får man se alla föreställningar? Ja. De är bara en kvart var, så man får se alla de här fem gruppernas resultat. Crème de la crème, alltså, i skådisar och vidare på scenen. Ja, vad roligt. Ja, men då önskar jag er lycka till, för det får jag säga i alla fall. Ja, det får du. Tack så mycket. Vi är så skrockfulla, så vi får bara... Studdy, säger du. Tack snälla för att ni kom hit. Och det ska bli mycket spännande att se hur det här ska gå. Tycker vi med.